Idag är det söndagen den 30 augusti 2020. Idag skulle min morfar Albert Bengtsson ha fyllt 113 år. Han föddes den 30 augusti 1907 och avled 81 år gammal den 16 januari 1989. Så vi var här och filmade sist för en vecka sedan ungefär. Då var det punktering på traktorn. Det var på måndagen och sen på tisdagen efter. 24 var jag här och filmade. 25 var de här och fixade däcket. Så nu fixat igen. Jättebra. Ha en bult där. Ja, tog hon bort hjulet. Ja, ligger en bult upp. Ska lägga den under sändningen sen. När jag filmar klart. Nu har jag satt på laddningen på IH:n. Jag tänkte filma medan jag har på med det. Men det regnar så jag vill bli klar fort. Men än så länge så lite ström. Så att batteriet var helt urlakat. Så när jag trycker in knappen till tändningen så lyser det inte. Jag ska prova att trycka in på skoj igen. Nej, det lyser inget. Men nu har jag satt på laddning i alla fall. Åh, vad dåligt det syns där. Nu ser man. Det är två batterier här. Som är parallellkopplade. Så minus, kabeln ute på minus och plus på den andra batterien. Ska jag stänga här. Så ska vi dricka kaffe hos mamma, jag och Alexander.